Ja, verkligen. Ja, vad har du för bilar då? Jag vet inte vad de heter. Men de är jättesnabba. Har du några rallybilar då? Ja, ja. Flera stycken. Och alla är supersnabba. Ja. Vilken tycker du är bäst? Jag vet inte riktigt. Någon med jättesnabb motor i alla fall. Mm. Ja, jag har också bilar med snabba motorer. Ja, hur många bilar har du? Jag har 6 bilar. Kanske fler, jag vet inte så många längre. Och så har jag en monster truck. Jag har 4 motorcyklar, 3 båtar och 1 flygplan. Jaha, du har ingen helikopter än? Nej, men jag ska köpa det. Alltså, den jag ska köpa, den är jättedyr. Jättedyr. Jag kommer ihåg min första bil. En helt vanlig sportbil. Jag skulle testa den och köra på motorvägen. Jag satt inne i bilen och försökte köra på filen. Liksom. Men något bara hände. Och jag körde av vägen där det inte fanns något stängsel. Voltade och landade på taket. Men nu har den uppgraderats. Jag har fått värsta instrumentbrädan med blå hastighetsmätare. Jag har massa folk också som jobbar och fixar den. Det är så himla nice alltså. Det är jättekult. Fast jag kör aldrig med den längre. Förut, alltså tidigare idag, eller igår var det nog, så lyfte jag från min flygplats som jag har hemma. Man har ju en flygplats hemma. Eller en lång sträcka, som på en stor flygplats med ljus och allting. Ja, det har jag också vid alla mina hus. Ja, fast mina är nog längre, större än mina skulle jag tro. Ja, hur som helst i alla fall, i huset där jag har alla mina bilar i, och en riktig TV som man kan titta. Men i alla fall, jag tog och lyfte och flög till Brooklyn och landade på Brooklyns flygplats. Det tog lång tid. Jättelång tid, så nu ska jag köpa snitt snabbare. Men i alla fall, det tog 6 timmar. Eller 6 minuter. Jag brukar ju oftast på Miami på värsta lyxiga. Ja. När jag flög sist så var jag ute över havet. Jag menar verkligen havet, alltså det var vatten åt alla håll, hur långt som helst. Hur långt som helst. Och jag var så högt upp. Du har nog aldrig varit så högt upp som jag var då. Det var hur högt som helst. Och när jag skulle landa, det tog super lång tid. Jag kom aldrig ner. Och när jag väl kom ner, då visste jag inte vart jag var alltså. Jag visste inte vart jag skulle åka. Jag visste inte vilken stad eller något. Min motocross, den är riktigt skön, ska du veta. Alltså. Mm. Bästa motorn, trimman, snabbaste däcken. Den brukar jag köra runt med in i stan. Jag älskar den. Säkert borde man inte förköra med den in i stan. Man får inte köra monstertruck in i stan heller, men jag gör som jag vill. Jag brukar köra över bilar som står parkerade. Det är så nice med en hel gata full med bilar. Då blir det monster jam. Men jag tycker om man nu väl har en monster truck så måste man köra över så många bilar man bara kan. Jag menar, varför ska man annars ha en monster truck för liksom? Så folks miner när man mosar så ser de ut så här bara. Eller bara så stela. Så rädda liksom. Jag har ju den bästa båten. Ja. Och den är riktigt bra alltså. Den är framförallt riktigt bra på att köra på vågor med. Alltså, man känner verkligen hur den studsar. Den bara duff, liksom så. Nej, så snabb. Mm. Min snabbaste båt är nog snabbare. Fast jag har trimmat allt man kan göra på min båt. Så det går inte att få en snabbare och bättre båt än min. Ja. Jag såg en kille förut som följde efter mig. I onsdags, jag var på flygplatsen och skulle flyga med mitt flygplan. Och så kommer han i värsta snabba bilen. Jag hör bara, är det där från något annat liksom? Är det så här bara, vad är det som händer liksom? Jag undrar vad det var för djur. Men då kommer bilen i full fart och kör rakt in i flygplanet. Alltså, precis när jag ska göra en fin flygning, lyftning. Alltså, man blir så irriterad på sådana där. Ja, jag blir helt jävla galen. Men jag hinner precis flyga iväg.
Men då tar han en sån där dubbeldäckare och börjar följa efter mig. Så hur länge som helst, var helt jävla sjukt. Varför liksom? Ja, visst. Så jag bytte och tog min båt och försökte köra ifrån honom, men han bara följde efter mig hela tiden. Så hur länge som helst var han efter mig. Så himla jobbigt. Men till slut så tog jag min monstertruck och körde över honom. Och mosade honom till döds, typ. Ja, jag önskar jag visste vem det var. Alltså, det har hänt flera gånger. Jag undrar om det är samma kille. Ja, eller så finns det dumma människor i verkligheten. Ja, men i alla fall så så försökte han bli vän med mig på chatten. Vad knappast liksom.